300. Ja, det fick ju inte så mycket än vi gör det. Ja. Det var inte illa. Ja, det är kameran. Igen. Igen. Tack och lov. Så, och neråt. Jättefint. Och där nästa nu. Spring nu. Yes. Jättefint. Titta vilken vacker fisk. Där går vi. Fiskar. Vi går upp här och så dricker vi en pilsner. Det låter gott. Thank you.
yrke. Kan du beskriva vad som händer? Det har regnat som satan. Och vi är på en tur. Det är ungefär 4 timmars gångväg till vår läge. Och jag glömde våra regnjackor. Vi är dyngblöta. Fryser du? Ja. Kan du berätta lite om den där maskinen som du har där? Det har kommit lite regn på den, så får jag torka den sen. Stackarn. Ja, så är det. Men ja, vi kämpar på. Vad är det som händer egentligen, Erika? Vad sa du? Vad är det som händer? Vad som händer just nu? Ja. Jag ska käka. Mm. Det var en stund sedan du åt senast då? Det kan man säga. Det var klockan 1. Nu är klockan 9. Vad har du gjort idag då? Vi har varit på tur. Till Turkosa sjön. Hur mycket fiskar du där då? Jag tog en kast. Ja. Och så går vi hela dagen och så kommer vi hem till, vad händer då? Kommer det oväder. Mm, åska. Ja, åska och spöregn. Alltså, det är bara ösa ner. Nu har vi fått oss en pilsner. Vi kommer redan blöta. Men nu har vi fått en pilsner i alla fall. Ja, det var ju skönt. Vad är kvällens plan då? Kvällens plan vet inte. Överleva, tänker jag. Mysa i tältet. Kanske mysa i tältet. Kanske slutade regna och blir det till värde så. Man vet aldrig. Kanske ska hitta på något bus. Helvete heller. It is time for me to drift on to the unknown. Maybe I've seen too much. Maybe I need to be alone. But it's you who traveled a long, long way from here. We had our ups and downs. You always made it clear. Into the space, into the great wide open. God only knows. One thing for sure, we won't have a clue. We'll forget all the people we always thought we knew. So promise me one thing, won't apologize. Made our mistakes, we're lying on the beds we hide. Yeah! Into the space, into the great wide open. God only knows we try. Made our mistakes, and in the moments we hit the times of our. Life is so beautiful and standing here. You're the reason I made it. You're the reason I. Vad fick du där, Stefan? En liten Harry. Titta vad fint. Fint. Åh, nu släpper vi den. Se om den har något du vill säga. Du vet hur fina fenar du kan få sig. Hejdå. Making it great, and in the moments we had the times of our lives. In these moments, the times of our lives. In these moments, the times of our lives. Stefan. Älskar vi det.
Ska fiskar du eller har du skönhetsbehandling? Ja, vad är det för någonting du smörjer in dig med för gott? Sjö och hav, mygg och fästing. Härligt. Japp, fy fan! Det här är inte klokt. Det är något monster. Sa jag att det var en bra pool? Det är därför. Det är därför. Det är en liten öring. Du sa ju att det var en halvmeters fisk. Ja, för att det kändes så. Det är en öring. Erika, vad gör du? Sitter i tältet, det regnar. Vad äter du? Käkar lite ceviche från nyfångad fjällöring. Vad fint att ha skopat upp det där. Ja. Vi får se vad du tycker om det då. Mm. Fantastiskt gott. Nästa Stefan. Känns bra. Jag har jagat en öring. Jag är klar för fan. Stor här. Nej, inte på samma sätt. Jag är på väg här till Stefan som säger att han har landat monsterfisk. Eller landat krokat. Japp. Jag ska fixa hans hov. Det är en öring. Och det är monster. Hur går det, Stefan? Det ska du få.
Det är inget monster. Men de drar ju så fan. Jag säger det. Nu är vi kvitt. Och där sitter monstret i hoven. Tur att du har en mega hov med dig. Ja, med tanke på att det är en mega. Kan du visa upp den lite? Så, där ser vi den. Det är jättefint. Titta. Ja, ja. Nu drog den. Nu gick den. Hej då. Sitta på ryggen på den. Han är lite redo att dra nu. Är den det? Ja. Hej då fisken. Ja. Är den hemma igen? Yes. Jättefin Stefan. Åh oh, jävlar vilken fin. Jag säger det, det är super jätte. Kolla, det är fint att han har tagit skolan också. Vi har en liten buffé här. Har du sett? Usch vad hemskt. Stefan tycker det är kul att låta sig bitas av mig. Då är du på rätt ställe i alla fall. Det kan du verkligen njuta av en myggbehandling. Att få sina händer sönderstökna mygg, det är en fantastisk ynnest. Jag vet folk i New York som skulle betala dyra pengar för det här. Det är en föryngringsprojekt. Ja, det börjar märkas på dig. Mm. Man blir stark, det är ja. Vitaliserande. Ja. Vad är det som händer, Erika? Nu festar vi. Men det är ingen musik. Kommer. Country alltså? Japp. Ja, vad annars? Ja, vi är på diskotek i Vojmån. Har lite förfest. Tänker vi gå ner till... Åtningsstugan sen och festa rejält. Se om det är någon action där. Ja, precis. Det brukar det vara faktiskt. Det har varit en bra dag med bra fiske här i Vojmån. Jävligt glad att vi är hit. Hade du det bra nu? Ja, jag har varit jävligt besviken när vi landade. Det var ju så jävla smalt. Det var ju mer som en bäck. Man lär sig att fiska den så... Det är jävligt bra.
Är det jobbigt nu, Jerka? Inte så jobbigt, va? Det är ganska bra. Det ser ut som att det kommer lite fukt där borta. Ja, det kan man säga. Natt är det här. Ja. Som i natt. Då kunde man inte se på 2 meter när man gick och kissade på natten. Vad gjorde du då? Jag gick ut ändå. Klädde du på det sen? Ja, jag skakade. Jag skakade och sen fick jag bara gå ut, kissa och ta på mig typ 3 läger med kläder. Sen minns jag inget mer igen. Ligga med en björkved, en god vän, god musik, god dricka. Vad fan ska man mer önska sig? Kanske en god yxa. Moonshine. Men Jirka, vad håller du på med? Chill out. True.